2156 eller 2157. Skriv 8 promille i decimalform. Så har vi A där. 8 promille är det samma sak att skriva 8 tusendelar. Därför det är promille. Flyttar vi kommatecken 3 gånger till vänster. Åt vänster. 2, 3. Så har vi 0,008. Detta B. Beräkna 8 promille av 45 000 så har vi delen då. Vi ska räkna delen. Så delen är lika med hela. Multiplicera med andelen. I decimal form så har vi hela är 45 000. Multiplicera med 0,008. Enligt den här triangeln då. Så har vi 45 000. Multiplicera med 0,008. Så får vi 360. Jag vet inte vad är det. Kronor är det. 360 kronor. Vill ni använda andra metod. Så skriver jag här nu en annan metod. Skriver så. Så har vi. Hela är 1000. Promille. Och det är 45, inte lika med, det är. De är inte lika. Ja, de motsvarar bara 45 000 kronor. Så en promille motsvarar 45. Varför det? Vi dividerar den här med 1000 och den här med 1000. Så får vi 45 kronor. 8 promille betyder att vi ska multiplicera 45 kronor med 8. Så får vi hoppas att det är också 360 kronor.